Dåliga lösenord då. Ja, det finns många olika dåliga lösenord att välja på. Vi börjar med namn. Alla former av namn kan vi anse vara dåliga lösenord. Namn på en själv, namn på ens hustru och så vidare. och så vidare. Namn i olika former är dåliga lösenord. Namn på semesterorten man var i somras är också ett dåligt lösenord. Alla former av nummer som kan relateras till dig på något sätt är ett dåligt lösenord. Nummer. Eh, exempelvis födelsenummer eller registreringsnummer på bil och så vidare. Det är dåliga lösenord därför att de kan relateras till dig. Baserad på info som kan härledas till dig på något som helst sätt. Till exempel, eh, var är du född? Eh, vad heter din katt? Vad heter din hund? Vad heter din dotters kanin? All form av information som kan härledas till dig är ett dåligt lösenord. Vissa ord, så kallade popord, är också dåliga lösenord. Om vi tar exempelvis Gandalf. Gandalf är ett lösenord som har legat väldigt högt på topplistan över vanligt förekommande lösenord i väldigt många år. Alla dessa popord finns som vi nämnde tidigare nedtecknade i så kallade Password Dictionaries. Ett Password Dictionary innehåller vanligt förekommande lösenord och alla Dictionaries med självaktning innehåller till exempel Gandalf, Sappod, Gabahei, Neo och så vidare och så vidare. Faktum är att föremål, att äh, faktum är att lösenord som finns kopplade till kanske framförallt tekniska filmer och så vidare är vanligt förekommande. Namn på karaktärer ur till exempel Star Trek och Matrix är väldigt förekommande i Password Dictionaries. Alla varianter av ord som finns nedtecknade i lexikon eller i ordböcker finns alltid också med i Password Dictionaries. Observera nu att en av de sämsta orden man kan använda sig av är ord som finns i den engelska ordlistan. Engelska ord är de första som skrivs ned i, i sådana här password dictionaries. Mönster av olika slag på tangentbordet är också dåliga lösenord. Qwerty, ASDFGH Hålla inne tangenten och trycka 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det här är dåliga lösenord därför att det är mönster som återfinns på så gott som vartenda tangentbord man har framför sig. Alla de här varianterna av mönster på tangentbord blir dåliga lösenord. Det är heller ingen räddning att lätt modifiera de här orden. Att till exempel använda Gandalf 1 som lösenord ger sällan någon förstärkning i skyddet heller. Därför att alla Password Dictionaries med självaktning har naturligtvis både Gandalf, Gandalf 1 och Gandalf! utropstecken nedtecknade i sig. Bra lösenord då, eller i alla fall bättre lösenord. De innehåller stora och små bokstäver. De innehåller siffror och specialtecken. De är minst åtta tecken långa och man kan skriva dem snabbt. Punkt 1 till 3 på den här listan, att ha stora små siffror och specialtecken i lösenordet. Punkt 1 till 3 på den här listan minskar risken för ordboksattacker, det vill säga sådana här password dictionaries attacker. De försvårar dessutom brute attacker i och med att det blir kanske för stor teckenrymd att söka igenom. Att kunna skriva ett lösenord snabbt är mycket bra. Om du kan skriva ett lösenord snabbt så minskar risken för shoulder surfing. Om du kan skriva lösenordet snabbt så blir det mycket mycket svårare för någon som sitter på datorplatsen bredvid dig att se vad du skriver in för lösenord på tangentbordet. Det finns även hjälp för att skaffa sig lösenord. Det finns så kallade lösenordsgeneratorer. Page och APG är exempel på ett par stycken lösenordsgeneratorer. En lösenordgenerator fungerar på det sättet att den frågar dig ungefär efter hur komplicerat lösenord du vill ha. och Därefter ser den till att slumpa fram ett lösenord som är i den kategorin du hade tänkt dig. Lite regler för lösenord då. Man ska aldrig avslöja, avslöja ett lösenord för någon. Om man avslöjar ett lösenord så ska man byta lösenordet snarast därefter. Man ska heller aldrig skriva ner lösenordet någonstans i datorns närhet. Allt för många gånger har man hittat lösenord i postitlappar i översta skrivbordslådan eller postitlappar under tangentbord och så vidare. Så skriv aldrig ner ett lösenord i närheten till datorn. Man ska dessutom ändra lösenordet då och då. En del företag har policies om att man ska ändra lösenord kanske varannan vecka eller ibland ännu oftare. En del företag har policyn att man ska byta lösenord varje månad. För de absolut flesta tillämpningarna är det här väldigt, väldigt osäkert. Trots att det på pappret kan verka vara en säker lösning att ofta byta lösenord så är det totalt sett inte en säker lösning. Om man tvingar människor att hitta på långa komplicerade lösenord varje månad kommer naturligtvis lösenorderna att hamna på baksidan av ett tangentbord vilket gör att lösenordet inte alls blev säkert i alla fall. Det är bättre att låta människor skapa sig ett bra lösenord och att använda och att ändra detta lösenord mer sällan. Nu är det dessutom också så att ett lösenord ska oftast vara nedtecknat i klartext någonstans. Vi vill till exempel inte att systemadministratören går och blir överkörd av bussen och företaget måste klappa igen av den anledningen att ingen kände till lösenordet till servrarna. Att, att ha en god lösenordspolicy på ett företag involverar bland annat att lösenord kanske kan finnas inlåsta i ett kassaskåp i klartext så om något skulle hända så ska man kunna komma åt sitt företags resurser. En annan bra sak att tänka på vad gäller lösenord är att när till exempel konsulter har varit inne och arbetat på ett företag så när konsulterna är färdiga måste alla lösenord bytas ut som dessa konsulter kände till. För många år sedan jobbade jag och gjorde en sårbarhetsanalys mot ett företag. När jag flera år senare, jag tror det var åtminstone sju år senare, kollade så visade det sig att administratörslösenord administratörs och så vidare till alla resurser som jag kände till inte hade ändrats. Varje gång man låter extern personal fingra på ens saker måste man se till att ändra lösenordena när dessa Temporär anställda har lämnat företaget. Man ska inte som i mitt fall kunna använda sju år gamla administratörslösenord och komma åt resurser som man inte har någon anledning att komma åt. Lite exempel på bra lösenord då. Vi har ju lite tur i och med att vi inte bor i ett engelspråkigt land. Eftersom vi inte bor i ett engelskspråkigt land har vi möjligheten att använda svenska ord i våra lösenord. Det är väldigt få password dictionaries som innehåller just svenska ord. Det här memorerade lösenordet som jag har skrivit upp här är ett i mitt tycke bra lösenord. Hv71 tar guld! utropstecken. Det här är ett bra lösenord. Det är lätt att komma ihåg. Det innehåller stora bokstäver, små bokstäver, siffror, specialtecken och är dessutom ganska långt. Det finns ingen anledning att ha ett slumpvis genererat lösenord som består av tecken man inte på något som helst sätt kan memorera. Kan man inte memorera ett lösenord måste man skriva det i klartext någonstans och det är ju det vi vill undvika. Vi kan dessutom kombinera några små olika ord. Lösenordet plugga till midnatt till exempel. Eller plugga till midnatt. Punkt, punkt, punkt. Det är ett bra lösenord. Det är långt. Det är lätt att komma ihåg. Stora och små bokstäver och specialtecken i form av punkterna. Så det är tämligen enkelt att konstruera sig ett säkert lösenord. För att testa de lösenord ni använder er av så skulle ni kunna ta och surfa till testalösenord.se På testalösenord.se har svenska Post och telestyrelsen satt upp en liten tjänst där man kan testa hur säkert ens lösenord är. Ni kommer att märka att kraven på ett säkert lösenord är samma krav som jag har berättat för er här idag. Man får plus för stora bokstäver, små bokstäver, specialtecken, siffror och om, om lösenordet är åtta tecken eller längre. Om det dessutom inte baseras på något ord som finns i någon ordbok ger det extra pluspoäng. Så testa gärna era lösenord gentemot testalösenord.se. Det kan vara ett bra sätt att se hur bra lösenord man har valt. Mer information om säkerhetsarkitekturer och så vidare kan ni se på de här sidorna. Längst ner på den här sidan har vi länk till Dataföreningen Sverige. På Dataföreningen Sveriges hemsida kan man till exempel läsa en del matnyttigt om hur man gör SBAR eller sårbarhetsanalyser. En sårbarhetsanalys är ungefär samma sak som en riskanalys. En riskanalys ingår i en sårbarhetsanalys. Så för mer info om hur man gör riskanalyser så kan man besöka Dataföreningen Sveriges hemsida. Och, eh, detta avslutar den här fjärde och sista kapitlet i eh, föreläsning två om säkerhetsarkitekturer. Och jag hoppas att ni har lärt er något idag. Tack för mig!